inom brasvärmebranschen. Så att de nya kaminerna har alltså 90% lägre utsläpp än en eran pjäs. Så om ni vill sitta på den gröna grenen och bidra till miljön, då ska ni byta ut eran braskamin. Men när du säger skrotningspremie så är det ju faktiskt på det viset att man i Norge har det. Och Norge är ju också ett vedeldarland, ett kaminland. Ja, det är det verkligen. Och de har ju väldigt mycket, de har en tradition med gjutjärnskaminer och i Norge måste alla nybyggda hus byggas med en skorsten. Så det är samma sak där, att det finns väldigt mycket gjutjärnskaminer som aldrig går sönder. Men nu införde Oslo stad en skrotningspremie på 6 000 kronor. Om du skrotar din gamla dåliga braskamin och ersätter den med en modern, ny Contura braskamin. Jag sneglade, förlåt mig, jag sneglade och lyckades se att du hade en Contura broschyr. Ska du fundera på att byta? Absolut. Nej, jag tror köpa ny. Ja. Köpa ny? Du har inget ny? Redan nu är du såld alltså? Du är såld på den kaminen? Ja, men det känns ju bra, faktiskt. Ja. Det kan du göra med gott samvete. Och det märkliga då är om du skulle råka bo i samma kommun som dig, då gör alltså för närvarande gör egentligen inte kommunen någon skillnad på om du har en ny, modern, miljövänlig braskamin eller om du har en gammal sunkig pjäs från 1972. Utan då är det samma regler som gäller och där tror jag vi... Sunkarna sitter på den här sidan. Ja, just det. Miljöbusarna där, miljövännerna här. Vi är fler. Men det ska man inte vara stolt över förresten. Nej, men faktum är att det finns drygt 500 000 braskaminer från förra seklet som väntar på att bytas ut. Och de vill vi ju inte se att de säljs på Blocket och så. Nej, därför att det finns väl regler för hur man säljer kyl och frys på Blocket. Varför skulle det inte finnas? Finns det inte det där det... Det finns inte än så länge för braskaminer, men om du säljer ett gammalt kylskåp på Blocket, då flaggar du upp och säger att oops, den här ska inte recirkulera, den här ska skrotas. För den här är miljöfarlig. Och jag tycker att det borde vara lite så med braskaminer också. Om vi nu ska gå in på de tekniska, du har nuddat ämnet lite grann, men de tekniska kvalifikationerna på de här nya braskaminerna, så är det ju så att om vi börjar med verkningsgraden, den är ju väsentligt mycket högre. Ja, du från början har ju du en öppen spis kan man säga, som det sen sitter en insats i. Just det. Och har man en öppen spis så i bästa fall får man 10% värme tillbaka från veden. Sätter man in en insats som du har så får du 40% kanske. Hälften av värmen eller hälften av vedens energi går upp i skorstenen. Men en ny braskamin där når man ända upp till 80-85%. Och väljer du en modern nytillverkad kakelugn så är man på 90%. Kakelugnarna lagrar ju värmen väldigt länge. Så att där... Och kakelugnarna har dessutom någonting som kallas för ögonvärme. Ja, men det är vackert att titta på. Ja, men det tycker jag även en modern ny braskamin har. För all del. Ja, inte om de är... Eller en patinerad 25-åring. Ja, inte de som är 25 år gamla har inte det. De bara värmer, de har inte ögonvärme. Ja, det är ju tyck och smak naturligtvis. Men det är ett trevligt begrepp, ögonvärme, för eld är ju inredning och en möbel och betyder väldigt mycket i ett nybyggt hus. Men du får ju lägga många pengar på tråkiga rör i marken och sånt som du inte ser någonting av. Men för den här blygsamma investeringen som kanske 25 000 plus en skorsten, 15 000, lite installation, vi pratar 50 000 kronor, så får ju du ett värde i huset som varar i 50 år och höjer husets värde också med det dubbla från dag ett. Även om det inte är så man tänker kanske, så skapar det verkligen trivsel. Så att... Dessutom om man då skaffar veden på egen hand så värmer man sig åtskilliga gånger. Alltså. Det är ju faktiskt på det viset att först när du kapar trädet, sen ska du såga upp trädet, sen ska du klyva det, och sen ska du stapla det och sen ska du ta in det igen. Sen kan du börja elda. Och då har man värmt sig åtskilliga gånger. Ja. Men
det är ju bara trevligt. Ja, jo, ja. Men jag säger det för att det finns många värden i detta. Och jag skulle vilja säga, jag är ju som sagt, som ni förstår, jag har inga barn i jubilas, det är inte därför jag säger det. För jag tycker Kakelugna är något av det finaste som finns egentligen. Och det är roligt, för jag fick reda på det genom dig här, att de var ju hade ju lika hög verkningsgrad alltså på 1700-talet som de har idag. Det kan man säga, tack vare de här 8-10 meter kanaler man leder runt värmen från veden innan den går ut i skorstenen. Man kanske har 800 grader i eldhärden när det brinner och 200 grader när det går upp i skorstenen. Så de här 600 graderna stannar i kakelugnen i 20 timmar. Och då blir det väldigt bra testvärden. Och vackert är det också. Ja, alla kakelugnar är inte välkomna förresten, men trevligt att ni kommer också. Alla kakelugnar är inte lika vackra, men jag ser ju mest Mariebergs kakelugn framför mig, alltså 1700-talet. Med en glasyr som nästan är som hårt vispad grädde. Ja, men ni vet hur det ser ut, alltså så glansigt, det finns en yta på den vispade grädden, och man ser den. Alltså det är synd att jag försökte få fram en bild på en kakelugn från 1700-talet från Marieberg. Och där ser man verkligen glasyren. Ja, det är så fint så hälften kunde vara nog. Ja. Man kan peta sig i tänderna med. En sann entusiast. Men då undrar jag, när får vi riva ut din öppna spis med insats som är 25 år gammal och sätta upp någonting nytt? Du ska säga här, imorgon är jag lite upptagen, men tisdag kanske? Tisdag, ja, det ska vi se. Det får vi försöka ordna till. Ja. Nej, men du pratar om verkningsgrad, du pratar om kakelugn och ska vi säga någonting om miljön också? Det sa du lite grann om att det finns en betydande vinst att göra här också. Alltså, kort kan man ju säga då att utan att bli för tekniskt så har man ju nu i detalj gått ner på vad är det som händer när det brinner en brasa, vad är det som händer? Det är ju inte, för det första är det inte veden som brinner, utan när den värms upp så är det rökgaserna som antänds. Och där gäller det att med lite smart ny teknik så tillför man förvärmd luft i förbränningen så att man får en mycket mer fullständig förbränning än vad man fick tidigare. Förut, en äldre braskamin, det är en plåtlåda in med veden och så tänder man. Så får det bli lite som du vill och glasrutan blir svart, man ser inte elden och så här. Nu finns det luftspolning av glasrutan, det finns sekundärluftförbränning och det är den här CB-tekniken, clean burning, som nu har slagit igenom. Skulle du kunna se på jag har ju en lucka då, med glaslucka där på min öppnare, eller min spis där, eller vad heter det, kamin kanske du säger. Jag kallar det fortfarande för öppen spis. Men du förstår vad jag menar, jag har en lucka där. Skulle du kunna se på mitt glas vilka fel som den kaminen har? Därför att jag har nämligen ett ständigt återkommande mönster av sot som ligger uppe i kanterna. Så en liten tunga där, en liten tunga där och så lite svart i botten. Ja. Kan du, vilket fel har du då på den här? Ja, det beror på att luckan inte är tät helt enkelt. Det tar sin tjuvluft lite överallt. Så nej, men jag kan inte ha den tät för då brinner inte brasan. Nej. Ja. Jag känner att vi måste prioritera. Det här får inte fortgå. Det här får inte. Ja, och nu har du ju berättat det för så många också. Ja, men jag tycker jag kan framstå som ett skrämmande exempel. Det har jag ingenting med. Ja, men tänk om vd-polisen kommer förbi dig. Oj. Jag tar det också. Jag ringer till dig då. Ja. Jaha, vad har vi mer? Alltså det finns ju, idag finns det svenska tillverkare. Contura, menar du är Nibe Contura? Eller? Ja, vi jobbar ju rätt mycket med dem därför att det är så trevligt så att i Markaryd ligger Europas modernaste brasvärmefabrik. Och de ligger i topp när det gäller kvalitet och även i pris. En rationell tillverkning. Så att investeringen i en modern brasvärme, den är synnerligen blygsam. Det är bara att se sig om här. Det är alltså billigare än ett bubbelbad, det är billigare än en ny säng. Man får otroligt mycket för pengarna. 2 sängar. Okej, det är billigare än 2 sängar. Billigare än 2 sängar. Nej, men många tror att jag hade en kund som kom in och sa att jag tänkte investera 100 000. Får jag någonting för det? Ja, varför inte 2 braskaminer och 2 skorstenar?
Så han blev överraskad över faktiskt hur billigt det är att förhöja trivseln och värdet på bostaden. Om vi nu pratar villa och vi nu pratar att vi ska då investera i den här anläggningen eller i en sån här gaskamin och måste göra en skorsten. Ska skorstenen vara murad eller ska den vara av plåt? Eller rostfritt stål? Eller vad pratar vi? Ja, alltså det muras färre och färre skorstenar. Därför att det är brist på murare, arbetslönerna är höga. Och en murad skorsten är ju bra så tillvida att den lagrar värmen. Men det muras inte särskilt mycket skorstenar nu för tiden, utan nu är det stålskorstenar i rostfritt som har 25 års garanti och går snabbt och enkelt att installera i de allra flesta hus. Ser fruktansvärt fult ut skulle jag vilja säga. Håller inte med. Du håller inte med om det? Nej, därför att ovan tak så sitter det en helt vanlig plåthuv som det går inte att skilja egentligen från en traditionell skorsten. Nej, men jag ser bara framför mig ett runt rör som sticker upp genom taket som ser ut som en industrifastighet. Jag skulle tycka det kännas inte bra. Sådana skorstenar bygger inte vi. Nej. Nu går det dessutom, nu är det tillåtet att böja skorstenar så att kommer man... Ännu värre. Ja, men då kan man göra det på vinden så att skorstenen kan komma upp vid nocken. Okay. Så att, nej, jag tycker snarare att ett hus som inte har någon skorsten känner man ju direkt, oj, där saknas det något. Jo, men nu talar du för din sjuka moster naturligtvis. Det är klart att du ska säga att det måste finnas skorsten på alla hus. Så du har egentligen bott i Norge. Men alltså, jag förstår vad du menar. Jag tycker att ett hus utan skorsten är ju kass. Har ingen själ. Nej. Eller utan fönster, det är samma sak. Nej, men ärligt talat. Men det måste ju vara snyggt. Alltså. Jag är ju estet, så jag tycker liksom att det måste vara rimligt. Det får inte se ut som en industrifastighet. Absolut inte, men det gör det verkligen inte. Nej. Är den svart eller är den rostfri? Den är oftast svart. Ja. Den kan vara röd också. Det kan man anpassa. Ja. Och rektangulär, alltså fyrkantig eller rund? Ja, fyrkantig. Jag tycker inte heller att runda skorstenar är särskilt vackra. Jag tycker en skorsten ska vara fyrkantig faktiskt. Och det är sådana, vi levererar fyrkantiga. Vi är så fyrkantiga faktiskt. Skönt att höra. Ja. Ni som nu har skorsten hemma och öppen eldstad eller kamin och så, när man eldar i, så kan det ju slumpa sig så att det börjar släppa lite grann i putsen högst upp på skorstenen. Alltså man eldar så pass mycket och värmen kommer dit och sen eldar man inte någon dag och så regnar det och så fryser det på det och så fryser det sönder. Vad gör man då? Ska man mura upp den igen eller ska man lägga plåt runt omkring eller hur gör man? Alltså det där händer ju bara på äldre murade skorstenar. De skorstenar vi levererar händer inte det där. Okay. För de är plåtklädda och har rostfritt material. 25 års garanti. Så du frostfritt eller rostfritt? Rostfritt material. För det är klart, en skorsten är ju utsatt för väder och vind, visst är det så. Men tillbaka till eldstäderna. Vad finns det mer att ta upp? Jag tycker att man ska vara noggrann också med vilken ved man eldar. Där sa du någonting viktigt, för att fortfarande är det ju så, och det är väl det som ditt miljökontor i kommunen har erfarenheter av. Det är helt enkelt att man eldar med fel bränsle. Och grundregeln där är egentligen vanligt trä, men det ska vara hyfsat torrt. Men Torrt och varmt. Det spelar ingen roll om det är barrträd eller lövträd? Nej, lite blandved alldeles utmärkt. Gummistövlar, spånskivor, impregnerat tallvirke och ditten och datten, inget bra. Utan vanligt ved, sen spelar det finns ingen som eldar med gummistövlar. Ja. Det var en teori. Ja, men alltså tänker man sig för. Men sen är det tyvärr så att vi har tappat ett vedhanteringskunnande som alla generationer bakåt har burit med sig. Jag menar, min morfar, han jobbade med veden tidigt på året, travade upp den in i vedboden vid midsommar, använde den året efter. Nu har vi inte riktigt den tiden och platsen. Nu ska vi se. Det kommer ju hem en sån. Hur köper du din ved då? När du kommer hem en gubbe och säger jag kommer att tippa av den på flaket. Är det så det går till? Jag har beställt ved här. Den hos och klyvs i vår. Så kommer han hem hos honom till sommaren. Så kommer den då. Hur kommer den hem? Traktorn och vagnen.
tanken. Jo, jag förstår det, men jag menar, hur är den packad? Löst. Löst, ja. Jag kan säga det att jag har likadant, samma princip. Men han som kommer till mig, han har packat 1 kubikmeter i en sån här grind. Därför att jag handlade förr i tiden som du gjorde. Jag ska inte säga att det inte är fel, det är inte så. Men den gången var det fel. Då sa han så här, jag skulle ha 2,5 kubikmeter, säger jag. Och då kom han hem och så tippade han flaket på parkeringsplatsen utanför mitt hus. Och jag vet ju inte hur mycket det är. Det låg ju huller om buller. Det bästa är om det ligger packat så här. Ja, jag säger inte det. Jag bara säger, jag köper det från Småland. Är det björk eller vad är det? Mest björk. Nej, men så är det. Det går att köpa ved till riktigt bra pris och så. Det finns en marknad och en efterfrågan och leverantörerna finns också. Vad får du ge för den? 550 själv. 550? Okej. Det är billigt. Ja. Nej, det var dyrt förresten. Okej, då så. Men då är det här. Blandved säger du, torr ska den vara. Det ska ha legat ut åtminstone nästan ett år i alla fall i vedboden och så. Sen föreslår jag också att man tar in någon dag innan. Ja, några dagar. Det är bra att se till att ha en rejäl vedförvaring inomhus så att veden blir rumstempererad. För tar man den direkt utifrån, då ska du ju först värma upp den till rumstemperatur innan det händer någonting och då förlorar du energi. Så. Sen är det väl så också att idag gör man inga vedbodar egentligen. Ja, förr fanns det ju plats i en fastighet för att förvara veden, men nu finns faktiskt vedboden.se, så kan du köpa en monteringsfärdig vedbod som du kan ställa på din tak med ett enkelt tak och sådär. För veden den behöver ett takskydd, men sen kan det vara hur luftigt som helst. Men ni tillhandahåller inte mindre vedbodar, som minivedbodar? Nej, men vi hjälper våra kunder om de frågar efter det. Det gör vi. Då ordnar vi det. Vad bra. Är det några frågor? Har ni frågor? Ni kom lite sent tycker jag. Det kommer en fråga här från min meddelande kompis. Hur mycket effektivare är man med kamin? Alltså, är inte vi Man kan säga verkningsgraden och utsläpp? Ja, alltså 40% högre verkningsgrad och 90% lägre utsläpp. Det är jättestor skillnad. Det är som att jämföra med bilarna från 1978. Kan ju tänka vilket skräckscenario om alla gamla Volvo-bilar aldrig gick sönder och skrotades. Då skulle de ju bara få köras 3 timmar 2 gånger i veckan. Det skulle miljökontoret bestämma. Så det är jätteskillnad. Faktiskt. Så är det vänta. Märker inte grannarna om man eldar? Nej, Är det nya nu? Nej. Är veden torr så blir det bara ett stilla daller av varm luft runt skorstenen. Kan man placera den var som helst i huset? Ja, det tycker jag. I köket kan man ha dem i väggen på kylskåpet. Det kan man ha. Det går alldeles utmärkt. Nu finns det mängder av spännande lösningar. Vi säljer till exempel en vridplatta. I ett nybyggt hus är det ju oftast ganska öppen planlösning. Då kan man dela av. Då kan det stå mellan köket och matrummet till exempel. Och så vrider du på kaminen bara. Och riktar den mot köket när ni är där och lagar mat tillsammans. Eller mot soffan när ni sitter där och har trevligt. Lars, det finns naturligtvis också de som undrar lite grann över om man kan ha någon slags vattenkoppling till den öppna spisen. Alltså att man värmer vatten med en kamin. Ja, det har börjat komma därför att i de här lågenergihusen nu som är så väldigt välisolerade så vill man ju kunna sprida värmen över tiden. Men jag tycker i grunden att man behöver ha ett huvudvärmesystem i sitt hus och sen har man en lokal eldstad som lever sitt eget liv. Jag är ingen anhängare av att koppla ihop de här båda systemen för att rörmokerikostnaden kostar lika mycket som braskaminen. Och det blir mer känsligt för störningar. Så om du nu väljer en braskamin med skorsten, då kan du en regnig julivecka så kan du göra en brasa utan att fundera på om vattnet cirkulerar i cirkulationspumpen och så vidare. Utan jag tycker inte att det är nödvändigt. Utan
kör din kamin, få ett bra system och då går det att korta den tid på året som man behöver någon annan tillskottsvärme. Fler frågor? Ja, du bara liksom, nej, för att jag tyckte du började liksom vinka där med rätta bara till. Ja, du leker med gummibandet. Ja, så. Här kommer en fråga. Jag snackar dansk, men om man har fukt i sin källare, hjälper det med en kamin? Att man har fukt i källaren, men då ska du väl nästan... Om det hjälper att elda med ved med en kamin, hjälper det något eller? Det hjälper därför att om du ställer kaminen i din källare, dels får du strålningsvärme som värmer upp väggarna, men du omsätter också luften. Då ska du ta luften från rummet och inte ta den utifrån, utan då omsätter du luften bättre i källaren. På så vis så torkar den upp och du får ett bättre inomhusklimat i källaren. Om man har krypgrund, Vänta. Om man har krypgrund, är det fördel att ta luften från krypgrunden då? Nej, det tycker jag inte. Om du har en krypgrund, som det är ju oftast, det blir ju ett plus. Det blir ganska ett stabilt klimat under, då ska du inte ta luften rakt ner i krypgrunden, utan då går du vidare med till luften och drar ut den vid sidan. Så annars drar du in den fuktiga luften under huset. Så att om du har krypgrund, bra, ta hål ner under, men dra till luftröret ut till husets kant. Hur är det när man har FTX-anläggning? Då är det bra att kunna ta förbränningsluften utifrån. FTX-systemet är ju så att det är balanserat från och till luft. Och då får man se till att det kommer in extra förbränningsluft till kaminen. Men det brukar inte vara något problem det heller. Det får bli någon extra väggventil. Så är det. Om du har problem med fukt i källaren ska jag berätta att vi i eftermiddag efter lunch kommer att ta upp en lösning på det. Det heter Arid. Där man tar ut fukten utan att man behöver gräva. Om du är intresserad så kan titta på vårt program, för det är under eftermiddagen. Så blir det så. Nej, men för att sammanfatta tycker jag att en braskamin löser de flesta problem man har i huset. Fukt i källaren, in med en kamin. Hustrun är frusen, in med en kamin. Gubben kan vi kläda också vara frusen. Ja, okej. Ja. Ja, men han är varm för han har jobbat med ved. Så är det. Så är det garanterat. Jaha. Har ni också eldningsförbud där? Så vilken kommun bor ni i? Hässleholm, där som Lappland tager vid. Ja, just det. Jag for till Hässleholm, där som Lappland tager vid. Det var Edvard Persson som sjöng det, men det är en helt annan grej. Det är en helt annan grej. Ja, faktiskt. Ja, där ser man. Då ska vi tacka er så mycket för att ni ville komma hit och lyssna på Lars Berntsson från Marieberg. Var i Monton står du, eller rättare sagt var i den här lokalen står du någonstans? 50 meter i den riktningen, J45. Då kan du få lite extra tips där. Du har ju ritning och allting. Jag har redan varit där tror jag. Och krypgrunden kan torka ut och allting. Ja, du har varit i vår butik. Tack så mycket. Hässleholm.